sa mjukast. Vad är en fråga här? En fråga. Har ni fått vad ni önskar er julklapp i år? Nej! Lite diffust svar. Då ska vi se här. Har någon snott våran julklapp till er? Nej. Jultomten är en grej du fixar. Nu ska vi se. Men det var så jävligt beslut ni har. Tackar! Det var en distinkt råd. Här har vi en som är lika arg på tomten. Nu ska vi se den sista. Det är många arga, men du där är nog fan argast av dem alla här, tar jag. Och så ska vi köra en låt som heter Deathwalker. Nu låter bara jävla. Yeah.